Nu har vi kommit faktiskt halvtid här i Idrottsgalan. Och här inne på golvet har vi blivit som ett och samma lag. Vi håller ihop på ett bra sätt. Eller vad säger du, PO? Eller hur? Här har du kardan. Det var en riktig bilhandlarhandslag du tog. Aha. Du, PO, du får jag direkt bara gratulera. Ett fantastiskt år. Grattis till Augustpriset. Ja, men verkligen så. Jag, nu vet jag inte om du delar min åsikt, men jag tycker, ja, så är det. Jag tycker att PO, du blir bara bättre för varje år som går. Du är lite författarnas svar på Jörgen Persson. Ja, onekligen. Det blir lite så. Ja, nu är ni lite långt ifrån varandra, men om du hade varit Elastaflickan i Superhjältarna hade du kunnat skicka över handen och hade kunnat skaka hand. Precis. Ja, du kan väl gå fram. Ja, bra. Titta, wow, vad häftigt. Som två nationer, Kenixen. Åh, oh, wow, här har vi, titta här. Här har vi, wow, bara massa kända tjejer. Hej, Anna, hej, välkommen. Malin, Henrik, kul. Och Sanna, härligt tjejer. Ha det så bra, trevlig kväll. Mm. Och här har vi simmabordet. Wow, det lär bli en blöt kväll, kan jag lova. Mm. Hey, ni jobbar ju stafett, visst är det så? Ja. Har ni bestämt vem som ska kravla sista sträckan ikväll? Har du tur så kanske du landar på rygg. Ja, ja. Nej, så är det. Ja, det är lite simmarhumor. De gillar det, grabbarna. Hopp, då ska vi se. Jaha, här ska vi se. Trallalå. Titta, Jonas. Men hoppla halloj, här sitter du och sippar på rödvinet. Mina damer och herrar, jag vill ha en uppriktig varm applåd till Jonas Björkman som är flerfaldig Wimbledon-mästare och världsetta. En dubbelgigant inom tennis, får jag säga. Du avslutar också en karriär. Håll i den applåden, mina damer och herrar. Du, tack själv, tack själv. Du, nu när du slutar som dubbel och blir singel, vad säger din fru om det? Jag dumt, larva mig bara lite. Vad sa du? Nej, hon har inte svarat på det. För mig är det här med dubbel, att lida dubbel, det är lite som en swingersklubb. Ja, men faktiskt. Ja, man byter partner lite då och då. Har lite kul, sen duschar man och åker hem. Ja, ja. Oj. I can't help falling in love with you. Hoppla, hoppla. Oj, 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 oj. Och jag som hade förberett mig på det här. Jag har ätit betablockerare, jag har tagit Alvedon och jag har hålfotsinlägg. Ändå så brinner kroppen just nu. Hej, Charlottis. Hej. Hej, till hur? Kenixen. Hej, hej. Du, det är ju så här att... ja. Jag fick något i mungipan bara. Ja. Nej, nej, jag kan säga att ni behöver inte vara oroliga. Du behöver absolut inte vara orolig för att jag kommer inte pussa dig. Nej, jag har hört att du har varit förkyld och jag vill inte bli smittad. Nej, jag har en gigantisk vårsäsong framför mig och den vill jag inte spoliera på något sätt. Men jag kan väl ringa någon gång. Vore trevligt. Ta-ta. Tänk att en liten bakterie ska hålla mig ifrån den enda. Det känns fruktansvärt. Här ska vi se, här är trevligt. Hej, Kenixen. Ja, ni är igången fortfarande i alla fall. Det känns bra. Nej, men titta. Här har vi Eva Hamilton. Eva som är chef för Sveriges Television. Den fria televisionen där vi får säga precis vad vi vill. Och nu du, Eva. Nu ska jag säga dig. Du är en jättebra chef. Kanon. Och här har vi honnörsbordet. Här sätter vi alla de viktigaste personerna en sån här kväll. Så är det. Och här... har vi själva hedersplatsen. Här skulle Zlatan ha suttit om han hade kommit. Ja. Kul att se dig igen förresten. Du var grym som domare i dansbandskampen. Tack för senast. Så, då är det så att vi tar oss vidare till nästa priskategori.